Oljan vi använder idag bildades i jordskorpan för mycket länge sedan. Vår planet såg helt annorlunda ut på den tiden och djuren som levde då var dinosaurier. Vi kallar olja för ett fossilt bränsle eftersom den kommer från fossiler. Före detta levande organismer som växter, djur, till och med bakterier. Även om vi har använt olja i cirka 4 000 år, i början var det mest för att täta diverse byggkonstruktioner, så är det bara under de senaste 150 åren som vi har närmat oss dess fulla potential. Inuti oljan finns solljus som absorberats av växter i första hand, men även djur, för miljontals år sedan. Så hur konstigt det än låter, så använder vår moderna värld resurser som solen lämnade åt oss under en fjärran tidsålder. Efter att råoljan pumpats ur marken så transporteras den i stora tankfartyg till vårt raffinaderi och många andra runt om i världen där den lastas av och lagras i bergrum. Vad händer sen? Första anhalt i raffineringsprocessen är destillationsanläggningen. Här värms råoljan under tryck till mycket höga temperaturer. Denna process möjliggör en uppdelning av oljan i olika delar beroende på deras kokpunkt. Varje del har olika egenskaper, vilket gör den mer eller mindre lämpad för vissa applikationer. Till exempel, den del som har högst kokpunkt blir till bitumen för vägar och tak. På vårt raffinaderi så hamnar de delarna med lägre kokpunkt i en hydreringsanläggning. Där renas de från svavel och kväve. Slutresultatet är en mycket ren olja som används lite överallt. Det finns spår av den runt omkring dig, i bildäck, i trycksvärtan, i tidningar och böcker, gummi, plast, PVC och mycket annat. Så tänk på det. Nästa gång du ser en leksaksdinosaurie så kanske den innehåller små, små spår av en dinosauriefossil som legat under lera och berg i många miljoner år.